Anders Pilblad, har du något förslag vad Madde ska sända väder från nästa gång? Nej, faktiskt nej. Inte. Och jag gillar de här överraskande frågorna som jag får varje morgon. Men det är en intressant fråga. Vad gömmer sig de som vill ha lite mer informella, liksom, hemliga samtal? Annars kan man ju avslöja sig ganska mycket om man är på öppen här. Faktum är att det har funnits väldigt många sådana här samtal man ser genom åren. Så. Rätt stora överenskommelser och så. Inte minst 2006 då Alliansen skulle göra upp om fastighetsskatten. Då man satt och gömde sig på ett ställe som alla visste vad det var. Mm. Men går man några kvarter ifrån Almedalen, då går det faktiskt då. Det gör det. Ja. Apropå fastighetsskatten så var ju det en av Göran Hägglunds paradnummer också 2006. Men det kom inte riktigt något sånt nytt igår i talet. Han har ett fokus på äldre kan man väl säga. Lite NATO-fråga förstås, men sen också på äldre. Han pratar om, om äldreomsorgen, att alla över 85 ska kunna beredas en plats. Och förmodligen en bra och vinnande fråga för Kristdemokraterna, det tror jag. Men det är ju inte sådär väldigt braskande, men det är också så att Alliansen ska ju komma med något gemensamt så småningom. De sparar lite på krutet, precis som Sosa. Ja. Jo, det kommer till det. Men du har ju ett spaningsuppdrag. Ja! Vad har du spanat? Ja, det finns två personer idag i Almedalen som inte kommer kunna gömma sig någonstans, tror jag. Och det är de som av politikerbloggen idag utses till Sveriges bäst klädda politiker. Ah. Och det är två ungdomar den här gången. Det är Miljöpartiets språkrör, alltså Grön Ungdoms språkrör, Lorenz Tovatt och Centerns ungdomsförbund, Hanna Wagenius, som toppar den här listan i manlig respektive kvinnlig. Och hur har du kommit fram till det? Ja, det här har vi kommit fram till på väldigt vetenskapligt sätt. Genom att hålla ögon och öron öppna. Och titta kanske på färg och design och sånt där också. Ja, och en massa tips via Twitter. Politikerbloggarna har ju twittrat om det. Du växade upp en arm i alla fall för att han dekade ner sig lite när han skulle få en tydligare miljöprofil. Ja, det är sant faktiskt. Lorenz Tovatt gjorde det. Han klädde ner sig när han blev språkrör för en grön ungdom. Men nu har han blivit varm i kläderna och hittat tillbaka till stilen igen. Så skönt. Ja, men man måste ju kunna ha lite så här kul också. Tramsa lite under. Här. Ja, vad har du mer sett? I vimlet. Jo, alltså det man verkligen slås av där, det är ju förstås allt twittrande. Och vi var inne på Göran Hägglund och jag skickade ut lite citat under hans tal igår. Och det som engagerade mest var den här tweeten: är man vuxen nog att vara förälder så kan man bestämma över sin egen vardag. Handlar förstås om diskussion om föräldraförsäkringen, om man ska ha fler pappamånader och så. Och det var verkligen de som engagerade i Kristdemokraterna väldigt engagerade i den där frågan. Mm. Sen är det också en sån annan väldigt spännande sak i Almedalen. Det är alla de här personerna som var så kända för några år sedan och i hetluften, men inte är det längre. Och det är några jag hittat. Bland annat Sven Otto Littorin som faktiskt är här i år. Han har tillbaka inte varit här till brottsplatsen. Absolut, på säga. Ja. Det var väl Otto i kanske? Ja, det var det nog. Men tillbaka här igen. Och det är väl ändå strångt gjort att tillbaka här. Han fick här alltså han avgå. Ja, han avgick ju då 2010 här. Väldigt överraskande under en presskonferens som jag själv var på Visby Hotell. Mm. Kanske så. Samma dag som Gudrun Schyman brände 100 000 spänn. Det kan ha, jag tror det var varit samma dag. Det kan ha varit. Det var i så fall en dag då var det väldigt mycket som hände. Det var en kul dag. Ja, vi kommer ihåg båda de här händelserna. Kanske inte för alla inblandade. Ja, man säger så. Sen har vi då ett par som är kul. Erik Åsbrink, den förre finansministern, tillsammans med Ylva Johansson. Ylva Johansson är fortfarande politiska hetluften och en sån där möjlig ministerkandidat om Sosanna kommer till makten. Och sen den ständiga Mona Sahlin som syns överallt. Fast inte lika mycket som Gudrun Schyman. Jag blir orolig för när den här gränsen går med mellan förrättning, alltså det kan vara när som helst. Ja, fast intressant är ju de här, en del av de här förrättningarna, som Mona Sahlin till exempel, hon är ju en så här, kan ju alltid göra comeback, känns det som. Ja, vi ska prata lite mer om Göran Hägglunds tal igår. Elén Eksvärd, välkommen in. Ja, skötte han sig? Jag tycker han skötte sig bra. Halvrolig, men hans styrka det är att han är rolig, men det är också hans svaghet. Han kan skämta bort politiken. Men igår tycker jag han skötte sig bra. Det var manusfritt, men han hade två teleprompter som han läste innantill på, vilket gjorde att han tappade tajmingen. Men så började han med storytelling. Han berättade om en Marianne som jag tänkte att vi skulle se på. Okay. Mm. Marianne var 64 år gammal. Hon har man, barn och barnbarn och ser fram emot att få vandra i fjällen. Att få åka på ridsemester med väninnorna. Men så händer det som förändrar allt. Hon får beskedet som varken tar hänsyn till person eller framtidsdrömmar. Du har cancer. Ja, den här historien mynnade ut i att han vill förstatliga sjukvården för att den ska bli likvärdig över hela landet. Men var ett effektivt exempel? Väldigt effektivt, för att vi får en bild av Marianne. Det enda jag undrar är, vem var hon? Har han träffat henne? Det fick man inte, han specificerade inte det, han läste om henne i tidningen.
Men storytelling, alltså en erfarenhet du varit med om eller hört om, är väldigt, väldigt effektiv. Och dessutom så var det allvarligt. Sen så gjorde han ju en brygga över till humordelen. Han frågade publiken, finns det några göteborgare här? Mm. Jag var lite så här, höhö. Och sen så var det en del halvdana skämt. Hägglund brukar använda metaforer, antingen fotboll, bil, och i år så tog hon oss till, han tog oss till en trädgård där han pratade om bland annat att saker och ting var gräsligt. Vi kan titta på det också. Åkessons beskärda del. Ja, det är en liten pallkrage där han sitter för sig själv och odlar myter. Schyman vill förstås också vara med. Hon tar genast ett feministiskt initiativ och bränner alla klöver. Ja. Nej, men alltså, jag tycker du är lite småsnål där. Jag roades något enormt av det här. Det behöver inte vara så gravallvarligt. Nej, jag tycker inte, ja. Nej, men jag tycker också det var roligt. Det var väldigt många som såg honom, men jag gav honom en 3-5 ändå. Sen så var det väl lite... Det här med Schyman tyckte jag räddade allting. Men han sa också att Löfven, han odlar bleka ordgubbar. Ja, jag tycker inte det går hela vägen. Men fast det var ju många ordvitsar. Ja, jo, det var rätt många. Och de tog, fast jag tror att det är meningen att en del ska vara tyckte du, Anders? Ja, och han säger det ibland också. Nej, men det var inte det redan igår att det här skulle komma. Ja, nej, men almedalingar var ett sånt där uttryck också som man använde. En del av de här skämten känner man igen. Men det är ju Göteborgs humor, det är ju hans signummer i de här sammanhangen. Ja. Det är ju talen, så att alla förväntar sig att det ska komma de här rätt. Det är ett exempel på vår väldigt låga humor. Men jag tyckte bland annat att det var väldigt roligt om att hur han talade om MP, hur de beskar äppelträden eftersom de vill avveckla kärnkraften. Det var väldigt roligt. Ja. Och apropå det, ska vi nu tala just om energifrågan? Ja, det ska vi. Ja. Tack ska ni ha. Tack så mycket.